Ja, mitt namn är Lars Nyborg och jag finns på Chalmers tekniska högskola. Jag leder det här projektet som heter Compressint, som heter Sintris-strategi för högpresterade PN-komponenter. Några korta bakgrundsfakta. Pulverteknik i sig är en resurseffektiv och flexibel metod för produktdesign och brett materialval, det vet vi alla. Vi ska också notera att Sverige är världsledande. Vi gör ungefär 25% eller grovt sett av allt metallpulver över hela världen. Det betyder att vi är en bas för detta. Det finns nischer. Det här när det gäller legeringsstegen, kritiska processsteg och processkedjor för tillväxt. Och projektet handlar om nya legeringssystem, lean-koncept för sintringsatmosfär, vakuumsid och faktiskt hur vi kan i slutändan också skapa heltäta produkter via försittning och kapselfrihet i isostatpressning. Företagen och forskningsorganisationer som är med, de ser ni på vänstersidan här, kan se då att det finns även slutanvändarperspektiv i projektet. Jag går inte in på detaljerna kring den här kartan, men i den här kartbilden uppe till vänster där som vi rör oss. Det finns övergripande mål, nya kombinationer av tillverkningssteg. Det är det vi ser framför oss, snarare att vi ska väldigt, väldigt djupa på varje steg. Det betyder att vi förbättrar existerande PM-material, vi skapar nya PM-material. Det finns ett antal arbetspaket, ett som handlar om process och material för gasatomiserat. Ett som handlar om legeringskoncept för lean, för sinterstål. En som tittar på atmosfärer. Och en som sen tittar på teknologi kring försintring och HIP. Det är mycket teori, modellering och experiment och metoder. Men väldigt mycket ska vara klart för oss att mycket av jobbet görs utav de här företagen här. Så det verkligen är att vi går fram till potentiellt slutliga demonstratorer i det här projektet. Jag avslutar med den här bilden. Pulverteknik, återigen flexibel resursnål. Det är faktiskt en möjliggörare för flexibel produktion och snabb materialutveckling. Så i grunden så sitter vi grönt redan från början när vi börjar från pulver. Sverige, världsledande. Det betyder också att vi har ett koncept att förädlingsvärde ligger tidigt i värdekedjan. Det är viktigt att veta. Vi har också världsledande OEM som Volvo. Det finns användarföretag här, men vi har en brist. Det gäller att bygga upp värdekedjor internt mellan de här aktörerna. Och detta adresserar bland annat projektet. Förväntade effekter. Jag tycker vi jobbar med att värdekedjor öppnas upp. Inte bara materialutvecklingstacklen. Vi jobbar med att flexibiliteten stärks. Det är nya materialkoncept, processveckar, kommer fram som kvalitetssektrar. Och faktiskt är det så att resurseffektiviteten utvecklas. Eftersom vi brukar säga att pulverteknik är en grön teknik när det gäller användning av råmaterial och energi. Det är oftast det sättet vi kan bäst omsätta råmaterial till en slutlig produkt. Så greening by PM, greening of PM. Tack för mig.